välkommen tillbaka till en video. Idag ska jag hej dig på datorn. Nej men nej, jag har gjort ett nytt konto här på datorn. Det är inte nice. Nej men det är liksom bra, eller jag lever 8. Så jag kan rekommendera att jag inte är lika bra som jag är i förra kontot. Men det blir säkert bra ändå. Snart är det julafton. Om 2 dagar är julafton. Det är ju nice. Så jag blir en sån här. Det här. Bräda. Ja men då kan vi. Skruva en sån där. Vänta, jag hade visst en bröda. Det ska komma. Jo, jag hade. Vänta, jag kommer. Jag har en sån bröda. Då fattar jag. Nu ska vi kolla vad det är för sen. Ta emot 5 diamanter. Ja, nu har jag väldigt mycket. Det första jag kan göra är ju grej. Som du ser behöver man absolut inte mycket XP för att gå upp i level. Man behöver 7 lite, det är nice. Hallå, var det den där gräddesaken?